Det är några som undrar. Vad är det för spektakel som har kommit till Colorado Country Club utanför Denver? Det handlar om Solheim Cup. Det är dagen före dag. Skratt och leenden när lagen poserar. Europa har en helt svensk ledning. Lotta Neumann kapten, Annika Sörenstam och Karin Kock vicekaptener. I det 12 man starka laget finns två svenskor. Anna Nordqvist som gör sitt tredje Solheim Cup och Caroline Hedvall som spelar för andra gången. Ja, nej, men jag tror att det kommer bli rätt så tajt. Alltså, amerikanskarna är också ett bra lag, men vi har ett starkt lag i år. Och även om det är ungt så tror jag att vi har en bra chans. Folk talar om att det är många debutanter. Hur tror du det påverkar hela? Ja, nej, men jag tror inte att det är negativt, det tror jag inte. Utan jag tycker att vi har starka debutanter och det kan vara positivt. Det är bara att gå in och de har ingenting att förlora heller. Det är första gången som de spelar, så att, då är det bara att köra på.